YouTube! Välkommen tillbaka, fredag, Roblox, och det är återigen dags för paintball. Vi måste ju få in lite mer cash nu, så att gillar ni det här så vill jag att ni tummar upp videon. Nej, det är free for all, Kebbe. Det har vi inte kört nice. Innan. Det är alla mot alla, eller en gång har vi kört, eller? Oh my god! Så, kommentera era fetaste vapen. Gilla videon, vad ska ni göra med, Kebbe? Tjena YouTube! vi gillar ju paintball som fasiken, och detta är ju typ vår femte eller sjätte video i detta spelet. Är det fjärde? Ja. Så jag hoppas att ni också gillar videon. Och som sagt, tumma upp, subscriba, kommentera vilka Roblox-spel ni vill se härnäfter. Ja. Så ska jag vinna detta. Nice. Free for all var riktigt kul. Det har vi väl visst det kört. Ja, en gång va? Tror det. Men du. Ja. Varför känns som jag har dåliga vapen? Du får byta ut. Men vad har du för vapen? Jag har den här AR-en typ. Är där. Det du? Har det gett. Alltså nu är det ju så jobbigt för mig, för jag är så biffig. Nej, hitboxen är samma, kompis. Nej, jag tror inte det. Tror du det? Ja, ja. Jävlar vad fort han sköt YouTube. Ja, vad är det här med kulspruta? Ja, shish. Varför är det aldrig? Jag ska alltid dö av tjejer, jag fattar inte. Alltså, oj, vad han laggade. Nej. Vissa sådana sprayvapen. Så ja, hur går det för dig? Jag vet inte. Alltså grejen är att det är folk överallt, jag kan inte kartan. Oh my god, det är massa där borta. Hej då. Men alltså Palla, vad har du för dåligt vapen? Och så dåligt vapen så jag dör. Nej, min mus hoppade. Spelar du in förresten? Ja. Jag spelar in. Jag leder nästan. Det är någon som fuskar med ett, tror jag. Ah! Nu går det dåligt. Jag har ju fortfarande bara det första vapnet. Har du också det? Byt. Rör på dig, tack. Är inte det vapnet man kör med? Nej, jag måste kolla här. Jag hinner ju inte ens byta. Ah! Base camp. De har satt upp någon sån. Ja, det är såna överallt. Man kan inte ens spåna. Nej. Va? Vad är det? Alltså jag spanar på samma ställe hela tiden. Han har några jävla supervapen. Alltså jag undrar om det är detta vapnet jag ska köra med. Nej, alltså man kan inte ens ta sönder dem. Vad händer YouTube? Nej, men jag har ju inget annat vapen. Jag har ju bara den default. Du, jag har bara Nej, det har du inte. Ja, men wow. Så jag köper vårt supervapen. Vad har du bara default då? Nej, men nu hittade jag det. Den gömde ju sig typ. Det här går inte bra för mig. Han måste ju fuska, han har det movement som en god. Josh, det är någon som har 43 kills. Det här går sjukt dåligt. Jag spanar in på såna centuries. Ja, samma med mig med. Kom igen, jag har 22, han har 46. Jag får dump. Nej. Juna har dödat mig hela tiden. Alltså, jag startar games mer än jag spelar. Oj, har du gött? Ja, men jag dör hela tiden. Det var jag som dödade dig. Var du kills? 13? Ja. Det går extremt dåligt. Det har nog aldrig gått så här dåligt. Kan man inte ducka i spelet? Nej, men alltså 13 känns ju inte så dåligt, eller? Nej, de här Juna har satt ut centrum. Ja, Juna har dödat mig så många gånger. Jäklar, vilken kulspruta. Nej, men alltså, jag fattar inte vad de har för vapen. Juna, vad är det för vapen? Har du kollat vad vårt nästa vapen kostar? Skulle inte vi köpa sniper eller vad det var? Sniper, 150k. Vilka har man? Ja, 122 du. 121. Det är fan samma. Åh! Century. Alltså jag har alltid undrat om man får kill på Century. Jag tror det va? Alltså Junas vapen. Alltså jag dör av Juna hela tiden. Är det hon som leder eller? Nej. Ja, 56. Hon har ju vapen som heter duga. Nej, så dör av Junas sån jävla Century. Man har pistol ju, du som är helt galen. Juna igen. Alltså hon måste fuska. Jag tror men du det. Är ändå 26, du måste ju ha kommit kapp jättemycket, eller? Ja, men hur mycket kills har hon? 64. Ja. Är det legit då? Jag vet inte. Jag dör på såna sjukt long range skott av henne. Det är ingen vi med, alltså.
Gina! Hennes sentry är ju som 10 bossar. Nej, nu är det slut. Ja, jag har 37. Gina, hon har så många sentries ute. Och sentries dödar ju en. Hon har någon super sentry som jag sköt på 18. Vad hände där? Ah, ja. 2 i alla fall. Aj, aj, aj. 77 hade hon. Men hon hade kollat leveln. Vann 800. Wow. Gina, yes, Gina är död. Jag har någon, Kevin. Gina, yes, Gina är död. Jag måste typ ändra mitt sikte. Ja, Gina, 3-0. Det är revenge. Är det det? Nice. Okej, kom igen nu Kevin, jag ska hitta dig, din jävel. Eller denna mappen känns asstor. Hej då. Alltså, jag dödat dig en enda gång idag. En gång. Nej, Kebbe. Kom du tillbaka på samma ställe? Ja. Kom igen nu. Yes. Vad fan är du? Gina dödar mig med sentry. Jag tror hon har alltså bättre sentry än vanligt. Ja, ja. Den är uppgraderad tror jag. Ja. Jag blir typ one-shotad av den sentryn. Nu hittar jag ingen här. Hon har bättre sentry garanterat. Den har mer HP typ. Så det är lite pay to win eller? Mm. Juna dödade jag. Play twin. Oj, 3 kills. 4 kills. 5 kills. Kom igen. 6 kills. 7 kills. Vad fan händer? 8 kills. 9, vänta. Ja, den one shotade direkt. Man kan inte ta den utan att man dör. Kom igen. Var jag? Hello. 20? Hon har 27 bara dock. Nej. Vad är det för vapen? Han står bakom sin centrum och gömmer sig. Kom igen. Nej, någon snudde min kill. Jag har svårt att hitta folk. Jag springer runt som fan. Va? Vi tog varandra? Så det går eller? Tog vi varandra? Nej, jag tog dig. Nej, någon annan. Juna död. Alltså man vill ju döda hon Juna. Ja. Oh. Nej, Kevin. Oh my god, man kills. Oh my god. Nej. Man får typ mer poäng om man dödar många samtidigt. Ja. Poäng, ja. Alltså du, oh my god! Jag såg ditt hår genom väggen. Ja. Det här är ju sämst skin jag har. Kom igen. Alltså jag fattar inte hur du kan leda över mig. Nej, man får inte kill om man tar ut sentry. Jag kollar nu, nej. Så det är typ inte ens värt att döda dem då. Nej, den här stora är inte ens värt att skjuta på. Det här går inte bra nu. Ah, den! Painful crazy. Jag såg det med. Nej, jag dör hela tiden nu. Men alltså, det är ju sådana mega överallt ju. Ja, fett tråkigt. Aj. 8 sekunder. Vi ska se hur många gånger man måste träffa den. Man måste träffa den 20 gånger, Kebbe. Två igen blir jag, eller? Suger ju. Aj. Men du kommer ju fatta ju. Jag fattar att du kan ha 70. Det är på grund av century. Kom igen. Oh, jag har snart 150 och vill man köra snipe, eller? Ja, gör det. Köp den först. Du kan köpa den först. Ja, men köp du så får jag se om jag köper. Jag kommer nog inte köpa sniper för det är ju typ så här. Eller jag vet inte. Den kanske är skitbra. Man kan stå vid sin bas och snipa alla. Typ här känns det sniper under nice. Men det känns typ svårt att träffa med. Skotten kommer sjunka och så. Kom igen då. Alltså jag kommer inte ens fram. Ja, det är om hennes jäkla drönare. Nej, det här är fett tråkigt. Jag är basecampar, Kevin.
precis, om det hjälper oss. Vi kommer inte se ut. Vi kommer inte ut. Jag har basecappat alla, vänta. Kan träffa eller? Nej, jag dog. Nu är jag här, Kevin. Har du bara 4 kills? Jag kommer inte ut, jag har dött. De har haft drönare och deras jävla super sentries här. Jag blir tiltad på detta game-modet. Det är bara kul att... Jag kommer inte ens ut från spawn. Det är bara kul här om man går över till andra laget. Och står och basecampar dem. Det är det enda som är kul. De jättemycket. De här är jätte... Men alltså, det är det jag menar med Team Deathmatch. Alltså den centurin! Holy shit! Den är sjuk. Ett konstigt att komma ut från spawn. Nej, nu kom Juna igen. Jävla Juna! Jag dödar Juna igen. Så. Men hon är ju sån... De har ju sentries överallt, Kevin. Ja. Ja, du börjar komma ikapp nu och dö av sentries. Kom igen. Alltså, Juna took out your sentry. Det var kul. Nej, jag dog Juna. Jag tittade bort. Men alltså, hur kan han ta mig där? Det är helt sanslöst. Kom igen nu då, tagga till! Jag har inte fått en där fick jag en kill. Där ja. Nice. Nice. Nej! Hur går det för dig? Jag försöker döda några. Nej, jag fick nästan sentry. Jag bara såg ditt namn överallt. Ja, jag fick några kills. Nej, Kebbe, va? Du sköt mig inom väggen! Nej, sluta. Nej! Alltså, det här är sånt spray and pray-spel. Hello? Nej, det är en som bara står in i dörren och skjuter. Ja. Nej, de är utanför de skallen! Våga skjuta mig, Kevin. Oh my god. Jag lovar, detta är sånt spray and pray-spel. Man bara liksom springer och håller in. Eller hur? Och så springer folk in i en skott. Nej, alltså jag hinner inte ens gå in och sätta min center, alltså. Funkar drönar in i bilen? Nej, de har satt en center. Den är dock idiot att sätta så, alltså. Nej, det var min drönare där. Alltså drönare verkar vara sämst, eller? Jag trycker hela tiden in kontroll för jag tror jag ska ducka. Kom igen. Alltså Kebbe, det är din jävel som står där ute och smyger. Kefstor, yo, paja din sentry. Nej! Vad gör du? Vad håller du på med? Jag såg ju inte dig. Eller jag såg dig, men jag hann inte, jag kunde inte se ditt huvud. Jag såg bara vad du sköt ifrån. Så vem leder? Leder jag. Ja, vi har samma. Nej, Kevin! Vad gör du? Vad? Vad var det där för prefire? Det är väl klart man prefire. Oh, wow, det var det sjukaste prefire jag sett. Och han, den där Surjanel dödade mig hela tiden, han är sjuk. Aj. Vinner Kebbe denna eller? Jag vann fan de första två. Jag tror inte det. Det är folk överallt alltså, man wow. Kan inte skjuta någonting. Man kan inte skjuta ut. Oh, level up, level 16. Nej, jag kan inte skjuta ut. Alla buskampar, Kebbe. Eller buskamp. De har satt 4 stycken sentries utanför. Har de? Ja. 4 stycken står utanför. Kolla han som leder, han har 36. Ja, han har 4 stycken utanför. Jag blir mycket snabbare nu. Varför? Jag vet inte. Ja, men åh! Det är så drygt när man dör och man ska springa hela vägen igen. Va? Han sköt genom fönstret. Du har fan en fuskare med dig. Ja, vi får väl liva denna med, antar jag. Hej, Kebbe.
Nej, vi kan köra färdigt den alltså. Det är lugnt. Spela färdigt den alltså. Ja, men det är inte kul. Nej, men alltså, jo, men vi kör kills. Jag får inga kills nu, för han tar ju alla. Vi har lika många kills ju. Ja, men jag kan inte få fler. För han dödar ju alla i ett lag. Han, men alltså, jag vet inte fan om han bara är sjuk alltså. Han var inne och dödade alla i boss. Men Kebbe, nu. Vilken level är jag, Kebbe? Det enda. 16. Vad är jag? Jag är 17, jag är en level med dig. Vad fan ska de in och cheata i Roblox? Jag fattar inte. Dör du, Kebbe? Nej. Alltså jag ser inte någon. Ah! Vad fan är ni? Känns som alla ser mitt hår typ. Nej, Kebbe, vad fan, du var ju död. Nej, vi är död då. Han fuskan drog 3 minuter. Nice. Nej, du leder ju. Oh, vad sjukt. Alltså det där sprayskiten, man ser, du siktade inte ens. Jo. Nej, varför? Va? Vad var det för värdelös sentry du har lagt upp? Alltså förlåt, men vad var det för dålig sentry? Den dödade väl dig. Den dödade väl dig, eller? Ja, men hur bra är den? Den är svinbra. Skitdålig. Haha, jag springer så långt för att komma in till det. Kom igen. Det är många noob som kommer dö. Alltså det här är så tiltande, detta spelet. Kebbe. Oh, jag har 46, 2 minuter kvar, kom igen. Spring. Kebbe. Sluta döda min sentry, din as. Oj, triple kill. Det är så tiltande detta. Men vad är du? Hur kan du ha 51 kills nu helt plötsligt? Nej, grym. Det är grym. Nej, Kevin, du tar min sentry varenda gång. Nej, vad fan var du? Vad var du? Oh my god, vad kill som fick där. Ja, helt men sjukt. Men räcker det? 50 har jag. Du har 52. Det är någon som står och gömmer sig bakom, Kepp. 51, 52. Jag hinner inte ens in, alltså. Nej! Du leder med en nu. En. Nej! Nej, du vinner på den! Ah, du har 3 för mig. Nej, där du är igen. Du vann. Ja. Nej! Ja, jag vinner den också. Woo! Nej! Vänta, du kanske hinner nu. 8 sekunder, Kebbe. Hinner du ta en till? Snälla, döda någon! Sentry, please! Ja! Yes! Lika! Oh my god! Jag slutade försöka! Fast jag är högst upp. I streak. Ja, nej, jag var högst upp på min Kebbe. Yeah. YouTube, kommentera vad ni tycker om paintball. Nu kan vi köpa nya vapen nästa gång, så gilla videon direkt! Alltså det där var sjukt. Jag fick inte den sista på Sentry, utan jag gjorde långskott från medan jag sprang. Så jäkla sjukt alltså. Gilla videon, prenumerera, kommentera Roblox-spel allihopa, så hörs vi. Ja, vi hörs. Peace out, bye bye.